fan. Men nu är det inte som så. Vänta. Jag är förbannat törstig. Jag är förbannat jävla törstig. Så du måste ursäkta mig en liten sekund bara, jag måste dricka. Fan vad skönt. Hej, min namn är Kun Haglad. Jag bor i Norge. Vi började med att invadera Sverige. Men i och med Sverige är en AK-47 som Dennis väl uppade runt om i, så kan vi inte så långt. Nu skit vi det här. Du kommer inte.